nöjaktig godis. Så jävla kissnade. Hej och välkommen tillbaka! Nu är det matdags med mig. Och jag har inte klippt håret, jag har satt upp det en massa om ni undrar. Ingen undrar, men... I alla fall, idag ska vi göra järpar med citrongräs och nektarinsallad. Det enda jag är taggad över är nektarinsalladen, ärligt talat. Jag vet fan inte vad järpar är. Och citrongräset höll jag på att leta efter i 4 timmar. Det är liksom, det är tydligen det här, vad fan. Det där är inte gräs. Gräs är sånt som växer ute. Eller sånt där man... Ja! Den där låten. Ja, då ska jag inte ha... Det är för citrongräs. Jag vet inte vad som är dom. Jag har kroppen. Jag tog den och så körde jag brutalt varmt honom. Jag kände att det var rätt. Det rann extremt mycket gång. Och på väggen och över mig. Och sen vaknade jag och bara oj. Det där kanske inte var så bra. Det är den här låten som jag fastnade på, by the way. Alltså nu måste ni höra den. Vänta. Jag kommer få copyright på det här. Jag passar det här. Jag kan inte dansa och jag ser ut som jag vet inte vad. Det kanske inte drar där ändå. Jag har så mycket feeling när jag dansar. Det är liksom, nu dör jag typ. Sen man tittar alltså, på videos när jag dansar. Alltså jag ser fan inte klok ut. Jag behöver så exorcist. Ni fattar att jag pratar inte så mycket idag för jag är så jävla trött. Varje gång vi har nationell prov så blir jag så jävla trött i huvudet. Efter jag kommer ut, jag bara står där och bara, gick du? Jag vet inte ens vad jag heter. Hur morrar hundar? Det har jag undrat. Länge. Liksom, hur gör de? Jag vill också kunna göra sådär. Om det kommer någon på bussen tänker sätta sig bredvid mig. Morr! Bitch, du stannar där borta. Det här är mer än... måste nu så här... Ras world. Varje gång jag tittar upp och pratar med er, eller med kameran om man ska vara lite realistisk, så håller jag på att skära av mig fingrarna. Och det är så jävla dumt, för att jag har bara 10 fingrar. Och de skulle jag helst vilja ha kvar. Så han kollar på mig som jag är helt dum i huvudet. By the way, alltså jag kan inte kolla i kors, det är jättepinsamt. Ser ni? Det funkar inte. Jag kan inte mycket saker, jag har tänkt på det nu. Jag kan inte vissla. Jag kan inte titta kors. Jag kan inte... Nej, varför ska jag lura jag? Bra! Push it to the limit. Felix kan säga att det är bra. Alltså jag tänkte att de här videorna skulle komma ut en gång i veckan, men sen kom skolan i kapp. 3 veckors mellanrum, då har jag lyckats med livet. Jag gör de här videorna för jag tycker det är kul och jag känner mig ensam när jag ska få mat. Så jag måste ha något att prata med. Lär mig lite chili flakes. Vadå lite chili flakes? Hur ska man measure lite chili flakes? Lite. Och ni får inte kommentera att det är dåligt att laga mat, för då blir jag skitarg. Det var inte tårar. Åh gud vad snygga man. Jävla self-process. Forma till 12 långa järpar. Vadå järpar? Vad fan är järpar? Vi kanske flyttar kameran. Nu får ni se till other side of my universe. More like my kitchen because bitches don't belong in the kitchen. Nej men fy fan vad dåligt. Den kommer ramla ner, jag skojar inte. Vilken ful vinkel. Hej Judy. Man kan se mina händer här. Fy fan, jag har handkomplex, jag vill inte det här. Nej, jag hade ju fixat fokus, fuck life! Porsche trodde, men... Åh nej! Om det här typ äcklar dig så behöver du inte se. Jag blev rädd, du måste se min video. Det här ser ut som typ en missformad penis. Nu är det där en hjärp, vi säger att det där är en hjärp. Men han tror inte jag kan. På tal om ja och nej skriva på sms. Alltså någon jävel håller på att ändra tillbaks alla mina ja till nej och alla mina nej till ja. Har jag sagt det här? Okej, vi ska göra någon sorts av sallad. Jag kanske ska sätta lite tejs. Annars åker du ut på marknaden. Take in the morning and after falsarna. Take off my pants and the button guy. Så jävla gott. Jag kanske klipper ut det där för det var lite akord att prata om. I by the way, Adam är på Snap, jag är bäst. Ni kan se min Snap-grej på skärmen nu så ni kan Adam i. Och ni vill vara creep. Adam mig också. Ärligt talat vet jag inte vad jag lägger upp där. Det är såhär typisk, basic bitch. Sitter och klagar på livet, klagar på vädret. Kolla hur snabbt jag åker i bussen till skolan. Men ja, vad, hur har det gått för er idag i skolan då? Jobbet, åldershemmet. Där man föds och ligger i någon låda. Jag vet ärligt talat inte vilka som kollar på mina videos. Jag vet att det är många i klassen som ser dem. Men
om någon lärare om typ min historia lärare skulle förklara mig. Alltså jag har pratat så mycket skit med henne. Eller så jag klippt bort det och jag får F. Någon som jag troligen redan kommer få. Alltså ärligt talat tror jag inte jag får F, men alltså det går inte bra. Hallå, hallå, hallå. Ja, det är fett varmt idag. Vad är det här för något? Det är en matlåda. Jag vet inte, den stod där. Jag, alltid, jag gick förbi den flera gånger och trodde det var en person, så jag blev jätterädd. Håller du på att filma? Kan man? Orkar man? Orkar man ska man säkert, men du kommer hamna på YouTube. Okej, hur går det då? Det går sådär, jag har gjort såna där jättar, eller vad heter det? Hjärpar. Hjärpar. Sluta skratta åt mig. Vet du vad? Knowledge is power and you have none, moder. Det var mycket vackert. Men det ser ju godare ut och du äter inte mina grejer. Wait, kan jag gå? Jag missade. Du var fräscht. Jag ska städa sådär. Inte ta grejer från YouTube, inte rippa musik. Men det är precis det typ jag gör. Crime. Det blev ganska bra text, men jag ljög mig igenom hela skiten. Det vet inte dem. Ska man ha salt på det här? Ansluter det till, det måste man ju kunna. Man kan inte ha salt på nektariner, det blir jätteäckligt. Jag vet inte, men jag... Ja, jag håller på! Stressa mig inte! Stressa mig inte! Då blir det ingen bra mat, då blir det en stressad mat. Och det har jag hört från Gordon Ramsay, att det är inte bra. Jag var inte på det där sista. Han har aldrig sagt något. Tre! Egentligen. Du måste du hoppa in med maten. 142! 69! Det ser ut då som kaninmat. Alltså, kolla det här. Men ja, chilla. Moderkaka. Ah, vad var det där? Vad fan är kan inte zooma med den här skiten. Det här är någon frögrej, så som kaninmat. Det här är någon frukt och det här är någon kött. Jag ritar den här 8 av 10 för att den var, nej, 8 av 10. Fy fan, vad dåligt.